Idag kommer vi få höra lite fina exempel där materialvalen har spelat en stor roll och är en del av lösningen för att få ner klimatpåverkan från sjukhusbyggandet. Men vi ska också tänka på att i det sammanhanget också möta kraven på läkande och hälsofrämjande miljö för patienter och personal. Vi kommer få höra exempel från forskningsprojekt på Rice. Vi kommer höra sjukhusprojekt från Karlstad, Tübingen och Velindre. Och det vi kan fundera lite över, kan vi hitta någon inspiration här för kommande byggnationer? Kan vi minska klimatpåverkan på sjukhus och ändå uppfylla alla krav? Vi ska diskutera de frågorna lite senare med en panel vi bjudit in, specialinbjudna gäster. Men först, lite för att inleda och sätta sjukhusens utmaningar i framtiden i ett sammanhang, så har vi bjudit hit Bobo Hallberg, sjukhusdirektör för Sahlgrenska Universitetssjukhuset, för att inleda just på temat med framtidens sjukhus och framtidens Sahlgrenska Universitetssjukhus. God morgon. Hörs jag där bak? Hörs jag nu? Jättebra. Bobo Hallberg heter jag och jag är sjukhusdirektör på, nu har jag fel bild, men det vi kan börja där. Det går bra. På Sahlgrenska Universitetssjukhuset. Jag är barnläkare och neonatolog. Neonatolog, det är de allra minsta barnen på ett sjukhus. Det var så som jag också kom att intressera mig för vårdens och lokalernas betydelse för hälsa. Vi har visat tillsammans med Centrum för vårdens arkitektur och att om man låter föräldrar vara nära sina barn dygnet runt så kan man korta medelvårdtider upp till 12 dygn. Man kan också få friskare barn. Det är min ingång i varför vård och lokaler är så viktiga och hör ihop. Sahlgrenska Universitetssjukhuset är ett av Europas största universitetssjukhus. Vi är 17 000 drygt medarbetare. Nu ska vi se om vi får, där har vi bilderna. Vi omsätter 21 miljarder. Den bilden ska vara. Vi ser 1,4 miljoner patientbesök per år. Och vi har också en stor verksamhet med 66 000 operationer och 10 miljoner labbanalyser. Så det är en stor volym. Samhället och sjukvården förändras och det som händer är flera parallella processer. Dels att vi får en åldrande befolkning som är friskare och överlever längre, men har också andra behov. Bara inom ögonsjukvården fördubblas behovet av ögoninjektioner var fjärde år. Vi blir fler som också behöver vård. Vi ser snabb utveckling av nya möjligheter. Senast igår så gjorde vi en minimalinvasiv hjärtoperation som inte hade varit möjlig för 3 år sedan. Och vi kan rädda många människor, inte minst då för tidigt födda barn, som vi inte kunde rädda tidigare. Till det kommer de ekonomiska utmaningarna, de begränsade resurserna. De är både i den offentliga sjukvården av ekonomisk art, men de är också i personella resurser, det vill säga mängden människor som kan jobba i sjukvården är begränsat. Om vi ska klara den här framtiden så skulle vi behöva ha 30% av all arbetskraft inom 10 år till sjukvården. Så vi behöver för att klara den framtiden göra en transformation. Man brukar prata om Healthcare 4.0, det vill säga det är den fjärde industriella revolutionen som just nu påbörjas inom hälso- och sjukvården. Hur ser då ett framtida universitetssjukhus ut? Jag ser tre olika saker som parallellt händer. Det ena är att vi blir allt mer högspecialiserade, allt mer högteknologiska och vi får tillgång till data på ett sätt vi inte har haft förut. Vi kan bygga upp modeller som ger beslutsstöd, digitala tvillingar där patienten tillsammans med läkaren fattar beslut om nästa behandlingsmetod. Det här är redan på gång. Det kommer att utvecklas fort. Så det är en trend. Det högspecialiserade högteknologiska sjukhuset med tillgång till hälsodata i realtid.
Det andra som händer parallellt är att vi flyttar hem universitetssjukhusvården till patienten. Det kallar vi för Sahlgrenska hemma. Vi kommer alltså bedriva avancerad sjukvård hemma hos patienterna. Det gör att vi behöver titta på hur hemmiljön ser ut. Hur kan vi stötta med personal, med utrustning och teknik? Och hur ska ett hem i framtiden se ut om vi tänker att det här är en framtid där vi faktiskt bedriver sjukvård aktivt? De flesta människor har ju någon gång i sitt liv kontakt med sjukhus. Och den tredje delen av universitetssjukhuset är den vården som inte kräver fysisk kontakt, där vi kan ha helt digitala vårdformer. Det här är migränappen som vi precis har lanserat. Vi når just nu 20 000 patienter i Västra Götalandsregionen. Målet är 50 000. Alla patienter med migrän kan då sköta sin behandling via migränappen, och vi har ett command control center inne på Sahlgrenska. Så de där tre sakerna, de händer parallellt. Och sjukhuset är uppbyggt egentligen i tre principer. Patienter, de vi tillför, medarbetarna, vi som arbetar där, och de flöden, processer vi har. Och man behöver ha de tre perspektiven och fokus på dem i hela transformationen. Sen behöver man väga in hållbarhetsbegreppet. Du var inne på klimathållbarhet, men det är andra saker som också påverkar oss i transformationen. Vi behöver hela hållbarhetsbegreppet in i den här transformationen. Life science-klustret är, om ni är den femte, så är vi den tredje största koldioxidutsläpparen i världen. Vi behöver också tänka på hur vi beter oss, vilka material vi har, hur vi behandlar patienterna, och vi har en stor påverkan. Men vi behöver också tänka igenom de andra sakerna, god välbefinnande, hälsa, jämlikhet, utbildning och så vidare. Vad händer här i Göteborg? Ja, just nu så pågår planeringen av ett stort life science-kluster är etablerat och byggs upp i GoCo i Mölndal. Och det andra är Sahlgrenska Life som ligger uppe på Medicinaberget per Dubbsgatan mellan sjukhuset och akademin. Och tanken är då, för att kunna möta framtiden, att ha en modern sjukhusbyggnad, ettan, ett translationellt kluster och en gång till framtidens behandlingar och möjligheter, tvåan, och få in också industrin och näringslivet tillsammans med oss i trean. Och så bygger vi ihop då ett transnationellt kluster. Det är också en del av framtidens sjukhus. Vi behöver vara väldigt nära utvecklingen för att ta fram nya behandlingsmetoder. Vi brukar ju säga att dagens behandlingar är gårdagens forskning. Morgondagens behandlingar, det är det vi forskar på idag. Så vad håller på egentligen med? Jo, vi håller på att planera för det okända. Det kräver nya typer av samarbeten. Det kräver att vi öppnar upp. Vi lär oss förstå intersektionellt lärande. Vi behöver kunna dela den teknik som idag ännu inte är uppfunnen. Vi behöver få in patienterna nära och samskapa framtidens sjukvård med dem. Vi behöver klara av att hantera väldigt stora datamängder. Vi byter nu här under året plattform för det. Och vi behöver förändra våra utrymmen. Så jag tror att man ska tänka, och ordet leder oss lite fel, det heter ju universitetssjukhus. Men jag tänker att vi behöver mer ha framtidens universitetsvård. Det vill säga, det är ett sjukhus som befinner sig både hemma, digitalt och som en lokal. Så vi kommer finnas på flera kanaler, flera platser. Det kommer bli kortare vårdtider för de flesta. Förhoppningsvis mer delaktighet för patienter och anhöriga. Vi kommer behöva kommunicera mycket mera och på nya sätt. Forska och utbilda i hela systemet och bli en attraktivare arbetsplats. Byggnader ska kunna möjliggöra både dynamisk bemanning och interaktion. Möjliggöra användning av ny teknik. Och som du också var inne på, vi behöver bygga det robusta sjukhuset. Därför att omvärlden har förändrats fort, inte minst en pandemi, men nu har vi också krig i vår närhet. Tack.
Nu ska vi välkomna upp nästa talarpar. Vi kan faktiskt ta upp er båda två på en gång. Och då är det presentation av forskningsprojekten Health in Timber och Wood for Health med Magnus Falk och Anna Johanna Klassander. Hej, tack så mycket för att få vara här. Magnus Falk heter jag. Jag ska kort presentera en förstudie och ett pågående projekt. 2017-18 så diskuterade Region Kronoberg en ny sjukhusbyggnad. Vi inom Smart Housing Småland, en innovationsmiljö inom prefab trä och glas, hakade på med en förstudie och ville titta på det. Och en sammanfattning av sammanfattningen var att vi med en förstudie bara tittade på ett antal aspekter kring kravställningar som vi då kunde hitta. Olika aspekter som ni alla känner till sannolikt på sjukhusbyggnaden, och fokuserade en hel del på stomsystem och trähybrider, hur långt de skulle kunna vara med och möta kraven. Och slutsatsen pekade på att det skulle kunna finnas en del möjligheter för vissa sjukhusverksamheter, men sannolikt inte alla. Och det gav intresse för att jobba vidare. Vi körde ett antal webbinarier under coronaperioden. Något fick nästan lika många intressenta och anmälda som det här populära, vilket är kul och visade på ett intresse och ett behov av att lära och dela kunskap. Detta ledde fram till att Vinnova ville finansiera ett projekt där vi då skulle titta djupare i just träets möjligheter i stomsystem i sjukhusbyggnader. Och vi har under hösten tittat på 5 olika verksamhetstyper som ni ser till vänster. Vi har tittat på i huvudsak ett antal funktionskrav som ni ser till höger och listat och kategoriserat. Vad är det som är kravställningarna idag? Och den listan är ju inte kort som en del av er känner till. En del är känt utmanande. Och de utmaningarna vill vi i projektet i ett smalare upplägg göra en fiktiv parallell projektering under drygt ett år. Ni ser här att vi är ett ganska stort gäng. Vi är 14 partners. En del finns här i lokalen. Och vi kommer titta på ett flertal aspekter, men med huvudfokus på stomsystemet. Vad är möjligt i ett antal vårdlokalsverksamheter? Och det är ju arkitektur ner till klimatpåverkan, om vi tar från listningen här. Och vi ska titta särskilt på projekterings- och byggprocessens genomförande och se hur den processen möjligen skulle kunna vara annorlunda, utvecklas, förändras från det som är brukligt idag. Och detta är ju egentligen att göra det lite annorlunda, gå kanske en delvis ny väg, men ändå hålla sig till de kraven som ju ställs på moderna sjukhus som finns idag också, och de vi hörde om från Bobo som kommer att finnas framöver. Helt kort så är det 4 träbyggsystem som finns med på startlinjen i projektet. Vi har valt av lite olika skäl att nu börja fokusera lite mer på operation, intensivvård och vårdrum. Och så får vi se hur mycket kraft vi hinner på laboratorier och fotodiagnostik. Men det är laguppställningen i den här korta presentationen. Och vi har med i projektet Region Västerbotten. Och det är för att ha med ett skarpt case, någon som står inför byggnation. De har sin resa, sin process givetvis. Men där vi lånar in deras underlag, deras utmaningar, deras behov. Och i ett avgränsat upplägg så gör vi då en provprojektering av delar av det här arbetet. Och ska då försöka lära, hitta eventuellt nya möjligheter och få in mer träbyggsystem i stommarna framför allt. Spännande och utmanande skulle man kunna sammanfatta det med. Det har också dykt upp en hel del intressen och kopplingar utanför projektet. Ibland kanske min upplevelse är att projekt, de lever lite grann sitt eget liv och man startar och man går i mål och levererar resultat. Men under resan så har det dykt upp olika intressenter som vill eller jobbar på olika vis parallellt. Vi kommer höra här om Tübingen och Karlstads verksamheter. Men det är fler som vill vara med och är nyfikna på det här arbetet, vilket är spännande. Vill ni veta mer så kan ni tala med mig eller Christiana från CVA här. Och det finns fler i projektet här i lokalen.
Det var snabb genomgången från Magnus. Jag lämnar vidare. Varsågod. Ska jag ta den så? Ja. Tack så mycket. Är det så man gör? Ja. Jag heter Anna Johanna Klassander och jag är FoU-chef här på White och ska berätta kort om projektet Wood for Health som är en helt annan skala. Nu går vi in i på molekylnivå. Syftet med projektet är att utveckla och testa ytbehandling för trä i krävande vårdmiljöer. Och det kommer sig av en utlysning inom EU i programmet Wood, vad säger, Forest Value. Där det är helt tydligt att man vill stimulera mer byggande i trä. Och då blev vi kontaktade av ett konsortium som skulle jobba med just ytbehandlingar. Så med i projektet har vi ett universitet, och det är inte Chalmers i detta fallet, utan det är Uleåborg i Finland som är universitetet. Men vi är också knutna nu till NMBU i Norge genom ett examensarbete i det här fältet. Vi är med som arkitekter för att sätta den här kemin i sitt sammanhang. Och sen är det tre stycken tekniska institut. Fraunhofer i Tyskland, träteknisk institut i Norge och lettiska statliga träkemiinstitutet är med. Och så har vi två stycken producenter, Auro och Jekabniec, tror jag de heter, från Lettland, som nu för tillfället sitter och laborerar med de här ytbehandlingarna. Finansieringen i Sverige kommer från Vinnova och från ARQ och delvis från White Research Lab. Och projekttiden är från 2020 och det ska gå i mål nu i höst, är det tänkt. Kontexten då, ja, vi använder Drottning Silvias barnsjukhus som utgångspunkt och kravställan för att se till att det finns rimlighet i beställningen. Och också en utmaning i att skapa ytbehandlingar som går att använda i ännu mer krävande vårdmiljöer. Så vi har försett dem med projekteringshandlingar från Drottning Silvia. Där det används väldigt mycket trä som ytskikt i många av utrymmena. Men vi tittar också på vad kan man göra om man skruvar upp kraven till ytterligare krävande hygienklasser. Så just nu pågår en massa experiment och det skickas material kors och tvärs i Europa för tester. Och det är som sagt på molekylnivå. De som är kemiskt intresserade eller kan ju titta här vad man tittar på. Och odlingsproven hittills visar att det är fler mikrober som dör eller lever kortare tid. Det är lovande, men mer utveckling behövs. Så frågan är vad som händer under tiden. Då är det detta som händer under tiden. Att vi kollar efter goda exempel i Europa, särskilt i medlemsländerna här. Och det kommer att publiceras en skrift som blir guidelines med tips och goda exempel på trä i vårdbyggnader. Men också en diskussion om vilka krav och riktlinjer det finns, för de skiljer sig väldigt mycket åt mellan olika länder och olika regioner. Och därför är det viktigt att samla upp den här kunskapen för att kunna peka på att det är möjligt att bygga med trä. Så håll ut, 2025 kommer rapporten. Men om man tittar in i framtiden då, hur lång tid tror du det är innan vi får de här både giftfria och bra ytbeläggningarna som klarar vårdens krav? Ja, vi har ju redan ytbeläggningar som är ganska bra som klarar vårdens krav, men det är nog, jag skulle tippa att det är några år framåt i tiden innan det kommer i produktion, och därför är de här experimenten så viktiga. Magnus pratade ju om samarbeten över gränserna och vi har ju inlett diskussioner med GoCo här i Göteborg till exempel, där det finns labbmiljöer. Så att vi försöker också knyta kontakter mellan olika projekt. Tack. Magnus, du var inne på det lite grann, intresse från omvärlden, men hur har det varit intresse från liksom byggbranschen för ert projekt?
Byggbranschen består ju av många aktörer, men det är ju alltid från arkitekter givetvis som är nyfikna och som vill in eller är i området. Och sen så är det en del av byggmaterialleverantörerna som känner att här finns en citationstecken ny marknad för dem, eller potential så att säga. Och sen är det ett allmänt intresse, precis som att det är väldigt många som vill vara med och lyssna här idag på plats eller digitalt, som tycker att det här är intressant. Och ja, om jag sticker ut hakan något, varför skulle inte även sjukhusbyggnation vara med i den här hållbarhetsresan? Då har vi inte ens talat om, även om det nämndes en del här nu, om upplevelsen och hur det påverkar människor som arbetar eller är under vård så att säga, hur det påverkar dem. Det är en egen forskningsområde och ett eget område som också är. Men det finns ett stort intresse för det här och det tycker jag är spännande. Sen är det både de som hejar på och de som, det där kommer inte att gå. Men vi tar en dialog med dem och så får vi se hur långt vi kommer helt enkelt. Vi tar utmaningen. Tack så jättemycket. Då ska vi... Ska vi växla över till engelska? And welcome Michael Woodford from our London office. You're going to present for us about Velindre Cancer Center. Yes. Yep. Hello. Good morning. Delighted to be here. Michael Woodford from White's London office. So we are working with the Velindre Cancer Center in Wales at the moment in the London studio, where we are endeavouring to design a climate neutral hospital. I think just to give you a piece of context, Wales is in the west of the UK, for those who don't know, population of around 3 million people, and the cancer centre will be serving around 1.5 million patients. Crucial to this process for us, and I think for any project, is the brief that we receive from our client. And the first page of the brief, when you open it, this is what it says: the importance of nature for this project cannot be overstated. And when you see the location that we're dealing with, you understand why. So on the right, we have a protected forest. Also on the left, we have a vast existing landscape with nature, creatures to deal with, plants, existing habitats. The existing cancer center is to the north. And in that space, we have to provide about 55,000 square meters of accommodation, linear accelerators, inpatients, outpatients, administration rooms, education, dining, and 630 parking spaces. That wasn't the only thing in the brief. We had an extensive briefing document from the government, including technical design briefs, the net zero building standards, the schedule of accommodation. But I'll just draw your attention to the top left, which is an act of parliament in Wales called the Wellbeing of Future Generations Act. And I'll just read out what it says. So this is an act that was introduced in 2015 in Wales, and it applies to all public buildings in Wales. The Wellbeing of Future Generations Act requires public bodies in Wales to think about long-term impacts of their decisions, to work better with people, communities, and each other, and to prevent persistent problems such as poverty, health, inequality and climate change. So this is government policy. We also received a design for the site. So on the left, you can see it was a sprawling, so this is what we called a reference design. They test the brief on the site before providing us with the full written brief. It's accommodating most of that landscape that you saw earlier, including a large parking garage, a kind of sprawling design, long travel distances for patients and staff, energy centers, etc. So our approach really was to minimize that through simplification of circulation, improving the adjacencies and travel distances for staff. And ultimately that sort of drawing in the bottom right is an overlay of this design with our final design, which is about reducing the impact. The circulation piece was really around bringing everything into the heart of the building, space for collaboration, for meeting, connection to the landscape. We worked very closely with the client around their green travel plan to reduce the parking requirements, because it was much more than the 630 when we started. Wales is not particularly well connected with public infrastructure, so there is a heavy reliance on the cars, particularly for these patients. But we tried to work with cycling and walking and other infrastructure
and also a new metro station to try to reduce the impact of parking requirements. This gives you an idea of the wider network which we were weaving into. So what that did was that meant that we ended up with a much smaller footprint building, still providing the right accommodation, of course. That freed up a lot of the site for public accessible landscape, which is accessible to the adjacent residents, but also usable by the patients and staff. We have retained, of course, as much of the existing landscape and biodiversity as we can, but also provided 600 new trees. Our approach is called Keep It Wild. So we have a very naturalistic landscape setting around the building, which is in keeping with the local habitats. We're also using it for things like community assets, gardens, growing food that will then be consumed or cooked and used in the hospital. In terms of our structural solution, we have three, what we call the high tech, medium tech, low tech solution. The client wanted to maximize the use of wood in the construction, which we've done, but it was difficult. And we had working with obviously very technological equipment with high vibration requirements, or very low actually, minimal amounts of vibration. So the low-tech spaces are all in timber and the high-tech spaces are in concrete. However, that through minimizing transfer structures, very strict rational grids, we've actually reduced the amount of concrete required to the bare minimum and then made up the rest with as much recycled content as possible. The plan is designed to maximize views out to the landscape. So this is a view at the end of the main concourse. Just to give you a quick, very quick overview, this is the sort of main technical floor where we have the nine Linacs. They're all designed back to back with a block solution for future flexibility and change. And then we have the outpatients, the lower, because the land is sloping, we're sort of using the lie of the land to create the parking spaces, giving patients direct access into the chemotherapy treatment areas. They can come in, they can be treated, and they can leave again. And then on the first floor, we have inpatients and all the clinical admin. The heart of the scheme is called the Lolfa, which means the living room in Welsh, and that is the predominantly timber area. So we're maximizing that exposure to the natural materials for all of the patients and staff. And we sort of tried to build in into sort of smaller courtyard gardens. It's just in terms of, very quickly, in terms of our material approach, we're working with local vernacular and materials, particularly stone, this brick, slate, obviously in Wales. We did an extensive looking at all the carbon impact of our materials, from the low carbon, either nature-based or reclaimed resources, up to the higher carbon, obviously trying to minimize the impact as much as possible. Looking at durability, affordability, buildability, and carrying out carbon calculations across a vast amount of materials to give the clients the potential to choose or to understand the choices that they were making. We also mapped locally all of the available materials that we could use, and then came up with this solution using gabion walling, which is used from Welsh limestone from 5 kilometers from the site. We have copper, which was traditionally mined in Wales, and reclaimed bricks. That's a view of that. We've been working very heavily with solar design, passive design principles to minimize overheating into the facility, obviously to reduce the amount of energy it consumes. And we actually have a million kilowatt hours of energy generated from the PVs on the roof, reducing the energy consumption by 45%. In terms of the life cycle and embodied carbon, in the UK, there is currently no target for embodied carbon for healthcare buildings, but there is one for office buildings, which is 750. And currently, the Vlinch Cancer Centre sits at 550. So we have a lower embodied carbon values than the target for office buildings. Short of time, so I won't go into our material approach too much, but we've been working with natural materials
particularly hemp, in terms of the facade buildup, which works with is a breathing wall solution and works with lime and clay, which are fascinating materials and have all sorts of properties in terms of the way that they do not harbor bacteria, for example, or clay has the potential to minimize radiation, which is fascinating. We've also been working very closely with our infection prevention control team at the Cancer Center. So they've been on board with the approach since the beginning. And we're sort of taking this through, not just into the main public areas, but also into the clinical areas, looking at how we can work with them around their cleaning regimes and the materials we specify for flooring, walls, wall protection, that kind of thing. So what that has kind of resulted in is a new approach to material selection. So we have used slightly different to the NHS, which is quite outdated and definitely needs updating. You can see in the diagram on the left that actually when you come down to drilling into these things, the rooms that need the highest level of cleanliness are only the ones in pink. So that we will have to use plastics, whereas everywhere else actually it's possible to use much lower carbon solutions and minimize the use of plastics in the building. So I think we focus on daylight, you know, nature, views out sort of to biophilia, the giving a sort of strong connection with the patients and the staff to the landscape. Obviously that's mainly in the heart of the building, but we've tried as much as possible to sort of drive that feeling throughout the whole of all of the clinical areas also. Thank you. Hopefully on time. Yes, you're on time. And I think we can have a question, but I think you already answered most of it. But if you look at the medium tech and the high tech parts of the buildings, what kind of other measures do you take to reduce the climate impact? So in those areas, we've really worked with minimizing the impact of the amounts of the materials. So through removing transfer structures, for example, keeping the building form very simple, working with a very rational grid system. So it's all been really about quantity. So if you reduce the amount of concrete and you work with a simple form, actually impacts on the foundations and the frame, which is where most of the embodied carbon is contained. So it's all been through design. Obviously, there are things like the inclusion of recycled content or use of wood, but I think the bulk of our energy has been on reduction, but still providing all of the clinical areas, obviously, and everything that the hospital needs, but in a tighter footprint. Thank you. Och ska vi se, då ska vi växla över till svenska igen och kanske lite värmländska, i alla fall från min sida då. Men Anja Skans, välkommen upp. Du ska presentera lite om Centralsjukhuset i Karlstad. Ska vi se, den funkar. Ett steg. Däremot har jag inte rätt bilder. Tack. Ja, Centralsjukhuset i Karlstad. Jag heter Anja Skans. Jag jobbar på Skanska som hållbarhetsspecialist och har haft förmånen att bland annat tillsammans med White jobba med Centralsjukhuset. Och det är ju tanken att det här ska bli ett sjukhus för framtidens vård, ungefär som vi hörde Bobo prata om tidigare. Ja, den ändras inte här på skärmen bara, men okej, det är där. Ja, nej, och för Skanska så är sjukhus en prioriterad affär. Vi har byggt ungefär 500 sjukhus de senaste 10 åren världen runt, vilket ju innebär att vi har faktiskt fått en väldigt stor erfarenhet av det här, vilket har resulterat i att vi har ett nordiskt nätverk där vi tittar på klinisk design, inköp och installation, medicinteknik och utrustning, vibrationskrav och medicinska gaser och annat som är väldigt viktigt i sjukhusmiljöer. Vi har även ett
globalt nätverk som heter Global Healthcare Center of Excellence, som är ett litet flott uttryck för att visa hur duktiga vi är på sjukhus kanske. Men det är ändå, det ger oss en väldigt bra grund när vi pratar sjukhus, och det ger oss en väldigt bra erfarenhet som vi kan dela med oss av projekten emellan. Så att det är en rolig och svår produkt skulle jag säga. Vad är CSK då, Karlstads centralsjukhus? Jo, det är egentligen 5 delprojekt. Vi har inte kommit så långt än. Så det ni ser här, det är delprojekt 1 som det står längst ut där, mottagningshuset. Det är det som egentligen har kommit längst. Det är ungefär 14 000 kvadratmeter. Mottagningshuset är ungefär som en jättevårdcentral. Så det där är det inga inneliggande patienter, utan där kommer man göra sitt besök under dagen och går hem igen. Därför har inte det lika höga krav på vårdteknik och annat. Man ska vara lite medveten om det. I delprojekt 2 så är det PU:s teknikbyggnad som ligger i det. Och det här har varit väldigt omdiskuterat var det här PU:set ska ligga någonstans. Om man behöver PU:s, precis som vi hörde från Wales, behöver man PU:s på ett sjukhus? Kan man minska biltrafiken? Och det finns väldigt mycket åsikter om det här också. Så det är en spännande utmaning. Det är också en teknikbyggnad som ska in i delprojekt 2. Delprojekt 3, då är det rivning av en mängd gamla baracker och annat som inte är riktigt användbara med dagens krav, vilket gör också att det kommer att finnas möjlighet till återbruk. Delprojekt 4, det är det här stora akutsjukhuset som har en mycket mer krävande miljö och en teknisk utmaning som ligger där i mitten på bilden. Och delprojekt 5, där har vi ombyggnationer, och det är alltså 17 stycken ombyggnationer som man också ska göra under pågående verksamhet. Så det här lilla projektet har vi nöjet att arbeta med. Och när man startade det här projektet tillsammans med Region Värmland så hade man väldigt höga hållbarhetsambitioner och mål, vilket är ju jättespännande att få jobba med. Där man jobbade, nu ser ni inte längst bak här i lokalen, men på webben ser man väl i alla fall. Men det handlar liksom om att man satte mål om hälsofrämjande och läkande miljöer för alla. Vilket ju inte är så jätteförvånande när vi pratar sjukhus. För att det är klart att man ska ha det. Där man, det handlar om hälsa och välbefinnande, utformningen. Det handlar om tillgänglighet, det handlar om trygghet och inkludering. Det är också, som vi hörde från Wales, att man vill jobba med de här gröna, attraktiva miljöerna. Som ska bidra till en läkande miljö för patienter och anhöriga. Och sen har man också då, eftersom det här... Hela det här projektet pågår ju samtidigt som vården bedrivs på andra enheter, så jobbar vi väldigt mycket med hälsa och välbefinnande även under byggnationen. Det andra målet, det är klimatsmart och robust och resurseffektivt. Där det handlar väldigt mycket om den här utformningen för resurseffektivitet med återbruk, med avfallsminskning och såklart med minskad klimatpåverkan. Men det här finns också att jag ska jobba med hållbara ekosystem och biologisk mångfald. Resor och transporter som jag var inne på förut med P-huset där. Och den här robustheten och resiliensen och motståndskraften. Den är ju både för att de kommande klimatförändringarna men också vilka krav en sjukhusmiljö har såklart. Genomförande för samhällsnytta, det är kanske lite mer så här. Det handlar väldigt mycket om teamet och en god arbetsmiljö, för det är en mängd människor som är inblandade i det här. Men det handlar ju också om trygga och effektiva flöden, att få vården att fungera. Det handlar om att bidra till Region Värmland och Värmlands kommun när det gäller hållbar upphandling, så att fler kan vara med. Och att vi ska jobba med vägar in i arbetslivet, för här har vi ju en möjlighet att bidra till att fler kommer in i arbete också. Så att det väldigt ambitiöst och väldigt utmanande hållbarhetsprogram som är jättekul att jobba med, och det ska man ju göra också. För att vi ska komma längre så måste vi jobba med utmaningar. Mottagningshuset är alltså där vi har kommit längst. Kontraktet tecknas i september i höstas. Det är 8 våningsplan. Den här har 40% lägre klimatberäkning om man tittar på medelvärdet för sjukhusbyggnader. Och det är faktiskt White som har räknat ut det här medelvärdet på sjukhus. Det ligger på 273 koldioxidekvivalenter per BTA. Men
det här förändras lite hela tiden, för efter varje kalkylnedslag man gör så är man också en ny klimatkalkyl. Så därför går det här lite upp och ner beroende på vilka val man gör. Och det här är alltså första sjukhusbyggnaden i Sverige med en trästomme. Det är en fasad med återbrukat tegel med utfaktningsvägg i trä, och grundläggningen, det är en platta på mark med bergsplintar och pålning. Och när det gäller klimatåtgärder så har vi jobbat med en mängd saker från början som man sedan har fått minska ner lite grann av olika skäl, antingen av tekniska utmaningar eller av ekonomiska skäl, eller av att det finns material som fungerar bättre. Men det här är några av de grejerna som ligger kvar nu efter den här mängden som vi hade från början. Och det vi hörde från Wales, att man har minskat ytorna, det är ju ett av de mest effektiva sätten att få mer än klimatpåverkan. Så det har man jobbat väldigt mycket med. Man har jobbat med att minska betongmängden i bjälklaget, för att trots allt, oavsett trästomme, så behöver man ju ha klara ljudkraven i de här mottagningsrummen. Och därför behöver man ju jobba med betong också. Den här kolträstommen nämnde jag, och återbrukat tegel på fasaden. Man river ju tegelbyggnader, så man kommer ju att skicka det här för uppgradering. Och sen, man får kanske inte tillbaka exakt samma tegel. Men tanken är ju att man, men det vi har i Karlstad räcker ju inte. Så det får vi jobba vidare med. Prefabväggar med klimatförbättrad betong. Det är ju kanske det enklare sättet idag att jobba med klimatförändrad betong. Klimatförbättrad. Utfaktningsväggar i träreglar, glaspartier i trä med dörrarna också, och sen har vi jobbat med glasull istället för stenullsisolering. Så att det är några av de klimatåtgärderna som vi har gjort för att komma ner till här idag då 273-värdet. Akutsjukhuset, där pågår projekteringen för den här jättebyggnaden då, och den är ju mer som jag sa tekniskt avancerad, så där kommer vi inte jobba med trästomme, så mycket är klart. Annars har vi inte kommit så jättelångt. Det är byggstart 2026-2027. Någonstans där. Så där har vi lite mindre att visa upp. Det man kan säga här är att regionen har jobbat jättemycket med hur man har planerat de här utformningen för att minska till exempel en röntgenläkares spring mellan olika enheter på dagarna. Så där har man en väldigt tydlig idé om hur man vill göra vården effektivare. Vilket kan bli en utmaning när man i konstruktionen vill minska vårdlokalerna för att minska avtrycket helt enkelt. Så att det är lite utmanande, men där jobbar vi på och försöker hitta en ekonomisk rimlig nivå på den här byggnaden. Snabbdragning. Ja, tack så mycket Anja. Jag har en liten applåd bara på gång. Ja. Det är ju många som är väldigt nyfikna på det här mottagningshuset och trästommen. Vad tror du var den mest liksom avgörande faktorn till att man faktiskt valde att gå fram med det här från Region Värmlands sida? Jag tänker att Värmlandsstrategin och den regionala utvecklingsstrategin har en del i det. Trä är en av de delarna där man har ett målområde som är jätteviktigt, tror jag, för Värmland som region. Sen tror jag också att det handlar om att man vill gynna den lokala träindustrin. Det är trälän. Så jag tror att det är väldigt viktigt för regionerna att jobba med det. Och sen tror jag också att man vill visa att man kan göra det här. För det är en viktig industri. Mm. Tack så mycket. Tack. Vi ska se. Samtidigt som vi har lite teknikunderhåll här så kan vi ta upp Christine Schmitz med nästa talare. Hon ska berätta om Tübingen i Tyskland, precis. Ja. Dit ska vi bege oss. Ja. Jag kan väl börja lite grann. Christine Schmidt, White Architecture, har rötter i Tyskland. Det är därför jag har fått förmån att få vara med i det projektet. Jag pratar flytande och med det så är det lite lättare att ta sig an den koordinationen. Och det här är mitt södra Tyskland, ska man säga. En tävling som White har varit med på. Som blev i slut uppdrag till oss på grund av att det här projektet, den tävlingen, var så bra utförd att den uppfyllde alla krav som man hade ställt i tävlingsprogrammet.
Och det ingick många krav som handlade om funderingar kring hur vi håller oss inom de klimatramar som vi har idag. Och här ser vi den utbyggnaden som ska ske på tomten. Vi har den stora röda ringen som finns runt, är delvis bestående byggnader som är korsformade som ska byggas om. Sen ska det bli en helt ny campus som orienterar sig på de här två axlarna som tar upp delvis en kommunikationsaxel som fungerar som orientering för besökare och patienter. Men sen även en axel som kommer från östra som är för de akuta flöden. Och första steget är längst ner i sydvästra tävlingsbyggnaden som vi fortsätter med. Den kallas för länkbyggnad som betyder att den är den för över vissa strukturer som finns på tomten och sen länkar ihop med nya strukturer som kommer att placeras allt eftersom. Byggnaden i sig kan man se här. Tanken var att strukturen tar upp de höjdförhållanden som finns. Sjukhusnybyggnaden kommer att sitta på en höjd över staden. Kommer att vara den byggnaden som kommer att synas för sjukhuset. De kommer att vara fronten för de som rör sig upp mot backen. De nedre tre våningsplan kommer att vara integrerat i marken. De övre tre är de delar som innehåller vårdavdelningar och är i träkonstruktion. Och här ser vi redan det första steget till att det här kunde bli en del av en delning i strukturen. Att vi har olika innehåll som är delat i den behandlings- och diagnostikdelen från våningsplan 01 upp till våningsplan 03 där vi har intensiv vård till exempel med labb, forskningslokaler, interventionsplaner där vi har hjärtkatetrar, lokal hjärtkatetraroperation, radiologi, endoskopi och en IMC, intermediär vårdavdelning. Samt mottagningarna ovanför. Det är sockelvåningarna. Ovanför dem så kommer de vårdavdelningar som meandrar och kragar utöver de socklarna. Och med den delning så har man skapat sig en möjlighet att kunna dela in strukturen i en tung stomme och i en lättare stomme. Från början så har man tittat på vad har vi för skruvar där vi kan vrida på för att kunna klara av klimatkraven. Och det har varit en väldigt stor fokus på hållbarhetsprogrammet redan och konceptet från början i tävlingen. I vårt projekt så har man tittat sen allt eftersom hur får vi ner påverkan. Och vi ser ju direkt här i början i fas A, den som är byggnationen, att påverkan skjuter i höjden. Och det är där som första skruven behöver vridas. Sen beroende på hur underdriften under fortsättningen av när vården har flyttat in huset nyttjas, så kan man få ner klimatpåverkan. Och det är nästa steget för oss att få en klimatneutral drift. Och förhoppningen är att vi får ännu mer ut av de energier som finns på tomten och sen kunna använda dem för att få ner det till en nästan klimatneutral byggnad. Och det är det som är målet. Om vi tittar på vilka variabler vi har för att vrida, så är det ju att vi har under den första livscykeln, under fas A,
så är alla byggmaterial, alla komponenter, den tekniska utrustningen och allt som vi bygger på plats där vi behöver ha byggmaterial med låg koldioxidutsläpp. Och dessa är den allra första punkten som vi vrider. Nästa punkt som vi vrider på är att under inflytt och under driften att dra ner på energiförbrukningen för till exempel uppvärmning, varmvattenberedning, kylning, belysning, ventilation etc. etc. Och här är det som sagt minskat energiförbrukning och att vi maximerar den användningen av energin som vi har på tomten och i huset. Om vi tittar på det första som vi pratade om, materialeffektivitet, så sa jag att vårdavdelningar som blir som flyglar som kragar ut över de tre sockelvåningar, de byggs i en trestomme. Och här syns den i den konstruktionen som konstruktörerna har visualiserat. Vi har en trehybridkonstruktion som vi pratade här tidigare också om CSK, samma här. Och måste ändå använda oss av en del betong. Delvis i kärnorna, men sen även för att få en stuvkonstruktion, men sen även för utkragningarna. Dessutom så är den här konstruktionen ligger i jordbävningsområdet. Under processen så har vi utvärderat vad det är som hur mycket får vi ut av det hela här. Och då, nu ser ni det på tyska, jag försöker att översätta. Vi tittade till exempel på hur mycket mindre koldioxidutsläpp kommer träkonstruktionen mot en vanlig betongstomme ha. Vi tittade på brand, vi tittade på kraven på från vården, vi tittade på installationshöjde och alla de här delarna. Och till slut så blev det en att man kunde se att det här går att lösa för alla tekniska krav, inklusive brand, inklusive vården, och då kör man vidare med den. Det som vi ser är att genom att använda sig av trehybridkonstruktionen så minskar vi framför allt bjälklagen. Det är där som vi får ner CO2-utsläpp med minst 70%. Om vi tittar på den energikonstruktionen som vi har på tomten så är det att vi använder oss av bergsvärme. Den ger oss grundförutsättningar för att kunna kyla och värma. Vi använder oss av fotovoltaik på taken, fasaden. Och sen är det värmepumpar, kylpumpar som fördelar mellan de olika kylkonsumenter och värmekonsumenter. De systemen känner vi härifrån också, men här är det, eller känner vi också i Sverige, men det som man har utökat här är framförallt att man tar in alla system som finns på plats. Man tar tillvara på spillvärme från MRT, från labben, från biobanken, vad har vi mer? Flera processer. Och på så sätt har man väldigt integrerat och kopplat system. Precis, då är vi tillbaka. Vad är våra primära energikällor? Och här har vi fotovoltaik. Vi ser att 60% ungefär av taken kan använda sig av. Sen även att vi tittar på fasader och mellan sockelvåningarna, vad vi kan få ut där. Och idag så kan vi ungefär är det 2000 megawatt som vi behöver och vi klarar 750. Så vi jobbar vidare på det. Sen ser man, det är nästa sista, precis. Här ser vi det kompletta systemet, hur komplext och kopplat saker och ting är. Och målet som var klimatneutral har vi ju, vi är på väg dit, men resultatet är fortfarande pågående.
Vi har minskat förbrukning, vi har effektiviserat försörjningen. Vi ser att vi har använt materialen resurseffektivt. Vi använder oss av förnybara energikällor på plats och använder oss framför allt av spillvärme som finns. Jag vill avsluta med ett citat som vi också fick med oss från European Green Deal. The cost of the transition will be big, but the cost of non-acting will be much bigger. Tack så mycket. Jag tänkte att vi tar en liten snabb följdfråga samtidigt som vi ser om vi kan koppla upp vår digitala paneldeltagare som är lite krasslig. Men Kristin, du som är verksam som arkitekt både i Sverige och Tyskland, vad ser du för liksom, skillnader på de olika marknaderna i att liksom, utveckla sjukhus åt det klimatneutrala eller minska klimatpåverkan för sjukhuset? Vi arbetar ju på samma marknad. Det är ju EU-regler som gäller överallt. Sen är det olika regionala eller länderna emellan skiljer sig lite åt. Sen Tyskland kan vi vara som arkitekter. Vi kan påverka på ett annat sätt. För vi är med från början och koordinera. Och på så sätt få djupgående förståelse för alla olika delar. Där ser jag framförallt en annan roll för arkitekter som påverkar. Tack. Då ska vi se. Nu ser jag på skärmen här att vi har Marie Larsson med oss. Och ska vi se om vi kan få upp henne på skärmen här. Marie skulle ha kommit hit idag men är lite förkyld. Precis. Ja. Så det är skönt att det finns såna här möjligheter. Precis. Och nu ligger vi ju lite efter i tidsschemat. Det blir ju lätt så när det är så många intressanta talare. Men Marie Larsson, du får representera lite grann den här vårdsidan här nu. Du sitter på Region Örebro till vardags. Vill du presentera dig lite mer? Det kan jag göra. Jag jobbar inom Region Örebro län och jag är enhetschef för fysiska vårdmiljöer. Sedan ett år tillbaka så jobbar jag inom hälso- och sjukvården med just lokalförsörjning. Jag har tidigare jobbat inom regionservice fastigheter i 10 år. Jag är arkitekt i grunden och har också en adjugerad professur på Chalmers på 20%. Och så är ordförande i Forum Vårdbyggnad också, kan jag lägga till det. Då har vi hela tiden med oss nu, Mikaela. Många, många strängar på din lyra där verkligen. Men jag tänkte fråga lite grann när det kommer till det här med att minska klimatpåverkan från byggnation. Vilket ansvar ligger där hos vården som faktiskt är liksom den ursprungliga beställaren av vårdlokaler? Tänker du? Jag tänker att idag så ligger väldigt mycket, skulle jag säga, att vården löser organisationsproblem och arbetssätt med att tillskapa nya lokaler. Och där tror jag man skulle kunna jobba mycket mer innan man börjar tänka lokaler på hur organiserar vi oss? Kan vi arbeta på ett annat sätt? Använder vi våra rum effektivt? Vi pratade ju lite innan också om en annan fråga, det här med hur sjukhusområdena utvecklas. Ursäkta. Och lite grann, river vi för mycket eller river vi för lite på våra sjukhusområden? Vad tänker du om det? Ja, när jag gjorde min installationsföreläsning som adjungerad professor i januari 2022, då sa jag att det här med vi kanske behöver titta på våra sjukhusområden som cirkulär byggnation snarare än den enskilda byggnaden på sjukhuset. Att behålla sjukhusområdena, tänker jag, är ett hållbart sätt att använda sig av den infrastruktur och de byggnader som redan finns där. Och för att göra det så kanske vi måste riva enskilda byggnader vars läge till exempel är mer intressant än själva byggnaden, eller byggnader som redan är utkänta. Man kan ju jämföra det med att om du har en enskild kontorsbyggnad på stan så kanske du tar bort fasader till exempel, du tar bort rumsindelningen men du behåller stommen och taket. Ja, lite så kanske man ska tänka runt sjukhus. Vissa byggnader klarar det, håller inte måttet, men det viktiga är att behålla sjukhusbyggnaden eftersom det är en besparing både ekonomiskt och i hållbarhet. Därför att då använder vi faktiskt de tidigare investeringar vi har lagt ner på sjukhusområdet. Mm. När vi pratar lite om ekonomin, jag vet att Bobo var inne på det innan också, att det ger ju avtryck på vårdsidan nu också. Och
Ni har ju redan liksom problem och utmaningar med bemanningen. Vad spelar det liksom för roll när vi pratar om lokaler framöver? Bemanningsfrågan, tänker jag. Ja, jag tänker att den nuvarande bemanningen det är en utmaning för oss. Därför att då talar man om i termer från vården så här att när vi kan inte ha en patientsrum till exempel, för det är för tungt att bemanna. Och där behöver vi jobba mycket mer med att ge exempel då, om vi tycker att en patientsrum är vägen framåt. Exempel på och lösningar på till exempel digital övervakning. Alltså börja jobba aktivt med arbetssätt och den teknologi som vi kan använda oss av. För att just till exempel kunna utforma då en patientsrum eller så vidare då. Så att ekonomin och bemanningen är en stor fråga också i lokaler. Men där gäller det ju att hålla två tankar i huvudet samtidigt. Tack så jättemycket, Marie. Jag tänker att vi ska hoppa över till den panelen som du skulle ha suttit i, men tack för att du kunde koppla upp här. Nu har vi fått upp vår live-panel här då. Och då har vi Peter Gustafsson från, nu har ni bytt namn. Västfastigheter, bygg och förvaltning, Västra Götalandsregionen. Precis. Områdeschef för strategiska projekt. Stämmer bra det. Och så har vi Lisa Lundin, klimat- och hållbarhetschef, husentreprenader Väst, från Skanska. Göteborg, ja. Nej, men de ska vara på nu. De är på, bara hålla nära hakan nu. Hallå. Och så har vi Christiana Kajra här, vår arkitekt på White, vårdspecialist. Ja. Ja, perfekt. Jag tänkte börja med dig till Peter här nu då. Vilka möjligheter har vi att minska klimatpåverkan från sjukhusbyggande i de fall där trä inte är ett alternativ? Hur ser du på det? Jag tänkte lite på det exemplet som Bo visade här inledningsvis, Sahlgrenska Live, som vi håller på att jobba med. Och det är ju en fastighet med 12 våningar, 60 000 kvadratmeter på Sahlgrenska tomten. Och där ska vi då bygga akut operation, IVA, tunga labb och dessutom två helikoptrar på taket. Och det innebär att analysen var ganska snabbt gjord här, att trä blir svårt i detta fallet av flera skäl. Vi har operationssalar, rejäla spännvidder som gör att vi hade fått enorma bjälklagstjocklekar, akustik, samma där. Väldiga bjälklagstjocklekar, och vi hade nog tappat en våning inom våran byggrätt om vi hade försökt gå på trä här. Så det fanns flera skäl, och även då inte minst nu som har blommat upp på senare tid, det här med robusthet. Hur snart efter en brand exempelvis kan man sätta sjukhusbyggnaden i drift igen och inte behöva plocka ner någonting, utan faktiskt borsta av det, lappa ihop och börja använda det igen, i och med att, som sagt, sjukhus är inte längre några fredade byggnader, har vi ju konstaterat från andra länder här. Så därav insåg vi gemensamt här att trä var för just denna byggnaden ingen option. Och det är, som sagt, det är inte ekonomi som ligger bakom, utan det är en rad andra faktorer. Och då börjar vi titta på vad kan vi göra då. Vi har ju också ett halveringsmål i våra kilo CO2 till 2030 här, och vi jobbar ju med det i alla våra projekt. Så vi börjar titta då på vad kan vi göra för att komma så långt som möjligt i just detta specifika projektet med sina utmaningar. Och då har vi jobbat med klimatförbättrad betong, prefab, pelare etc. Vi har jobbat med skrotbaserat konstruktionsstål. Vi jobbar med sälsa armering, återbrukat tegel. Det har vi massor på tomten ifrån våra rivningar, så det kommer vi använda mycket. Och det som är lite, tycker vi, kul och intressant då i sammanhanget, det är att vi når ju samma tal som visade sig från Karlstad på en, så att säga, lättare byggnad. Den har säkert sina utmaningar, men det är ändå en mottagningsbyggnad, och vi når till samma värden här då, försiktigt räknat. Och vi tror vi kommer att kunna nå ännu längre när vi går in i detaljprojekteringen här. Så det är ett sätt att försöka tackla utmaningen när vi känner att det finns många frågor kring trä också, tycker vi, liksom hur, och för lite forskning. Hur står det sig över tid, robusthet? Vi försöker tänka ett perspektiv på
50-100 år när vi bygger någonting, och då känner vi väl att där finns inte svaren idag. Så det var intressant med forskningsprojekten här, va? Men det här är för stort och tungt att ge sig in i som ett forskningsprojekt. Det måste bli rätt från början. Yes. Lisa, jag vet att ni är en stor koncern. Ni har liksom så här pilotområden och så vidare. Vilka andra lösningar har ni arbetat och vilka tror du kommer liksom i framtiden för att minska klimatpåverkan från byggandet? Alltså jag tycker att de flesta lösningarna som vi har arbetat med har nämnts i de här fina projektexemplen som vi har fått lyssna på från Wales, Karlstad och Tyskland. Det var liksom check, check, check på de flesta grejer. Så att det kanske är en liten summering att optimering av olika slag, både ytoptimering såklart, men även konstruktiv optimering är ju liksom det första man börjar titta på. Och sen är det naturligtvis klimatförbättrade material, och så småningom hoppas vi också kunna jobba mer med klimatneutrala material i framtiden. Även då inom betong- och stålsegmentet. Och sen så det som jag tycker att liksom också var intressant att ni lyfter från de här projektexemplen, det är de här energilösningarna som jag ser en jättepotential i. Och kanske liksom trycka också på det här hur man kan nyttja hela fastigheten för även inlagrat kol. Både långsiktiga kolsänkor och kortsiktiga med olika former av planteringar och så. Mm. Tack. Christiana, du som arkitekt, vad ser du för trender inom sjukhusbyggandet som talar både liksom kanske för att vi ska kunna minska klimatpåverkan, men också sånt som talar emot att vi ska kunna minska klimatpåverkan från just sjukhusbyggande? Ja, så om vi börjar med det som är svårt just nu, så är det saker som har nämnts idag. Den första jag skulle vilja säga, det är kraven på flexibiliteten och framtidssäkring. Som Bobo sa, så är det viktigaste för ett sjukhus, det är ju att ha byggnader som är så flexibla som möjligt för den vården som kommer, som egentligen ingen vet. Vi har ju en utveckling som sker otroligt fort. Det tar i snitt mellan 7-10 år att få en sjukhusbyggnad färdig från första idén till inflyttning. Och under de här åren så förändras vården i rasande fart, vilket gör att en byggnad kan i värsta fall vara obsolet redan när man flyttar in. Så flexibiliteten är ju kanske det viktigaste. Och det är inte jättelätt att bygga det samtidigt som man bygger hållbart. Det andra som jag ser, det är resiliens och robusthet. Krig har nämnts idag. Det finns ju många, många risker kopplade till sjukhus. Och om det finns en byggnad i en krissituation som ska fortsätta fungera, så är det just sjukhus och kanske ett par andra saker som transportinfrastruktur och så. Så det är ju resiliens, robusthet och flexibilitet. Det som talar för då, förutom att vi har kraven, det är ju ekonomi. Ekonomi gör att vi faktiskt ställs inför viktiga val här. Mer återbruk, mer transformation. Bygga mindre, bygga färre kvadratmeter nämndes också idag, som är egentligen första och viktigaste åtgärden för att bygga med lägre klimatavtryck. Sen så tänker jag också, det finns ett perspektiv, och det är det här som Bobo nämnde, att vården flyttar ur sjukhusen i framtiden. Omställning till nära vården. Det kanske kommer att göra att det behövs bygga lite färre kvadratmeter på sjukhusen. Och att en del av vården kan flytta ut till enklare byggnader som kan utföras på ett annat sätt. Så det är en viktig trend för framtiden som kan göra att sjukhusen kan bli lite mindre, men dock väldigt högteknologiska och väldigt resilienta. Mm. Tack. Peter, nu återkommer vi till dig, och vi har pratat om ekonomin flera gånger, många har nämnt det. Den är ju ansträngd för alla regioner nu. Och hur ser du att vi också kunna klara och ställa tuffa klimatkrav i byggnationerna med de förutsättningarna? Nej, men som exempel då, så i Sahlgrenska Life, där har vi ju hela tiden
hela tiden parallellt jobbat med byggdel för byggdel och även jobbat med kalkyl och ekonomi på de olika delarna för att kunna sätta in stöten då där det faktiskt gör någon nytta och där det faktiskt ger störst effekt till eventuella kostnader då. Så att man inte säger att vi ska göra allt överallt utan man får ju välja sina strider där. Så det är ju ett sätt och som exempel då, vår fastighet här på 60 000 kvadratmeter, då ser vi ju att det jag beskrev tidigare, att göra de åtgärderna, det är ju det är några få promille på totalkostnaden att göra de valen kring betong och stål och så vidare. Så det här är egentligen, som jag sa inledningsvis, inte så mycket en kostnadsfråga utan det gäller att jobba aktivt. Och sen gäller det också att vi som beställare krokar arm här och ställer krav på materialleverantörerna. Det, att det blir volym på det här, det är ju också att det inte blir så stor kostnadspåverkan. Sen tror jag också att om man projekterar färdigt som beställare, går ut och handlar upp det på fast pris, så är det här kostnadsneutralt. Här blir det ju en väldig passning mot Lisa, för det var ju nämligen så att vi tänkte kolla lite med liksom ekonomifrågan och hur ni tänker som byggentreprenör då, om du får en mick här från Christiana eller från Peter. När vi jobbar i entreprenader och ska ställa tuffa klimatkrav, hur ser ni att ni helst vill jobba? Ja, vi ser ju helst att vi skulle vilja jobba i samverkansform såklart. Och det finns ju flera anledningar till det. Men en anledning är ju att vi kan dels bidra med det här, liksom utvärdera både ekonomi, klimat och kvalitet på ett bra sätt. Och parallellt i de tidiga skedena, när man har möjlighet att göra den största påverkan såklart. Alltså att man gör de utvärderingarna i rätt skede. Men sen så ser vi också att vi har mycket erfarenheter från andra projekt som vi kan stoppa in och bidra med i tidiga skeden. Och vi har också produktionsperspektivet som vi inte ska glömma, som vi kan peta in i rätt skede så att säga, så att vi får med den parametern också. Så ja, vi håller inte riktigt med varandra där då, Peter. Men så ser vi på det. Och dessutom skulle jag tillägga att klimat är ju en komplex fråga. Men som vi har hört under hela morgonen här nu, så finns det ju massa olika komplexa frågor i sjukhusprojekt. Och vi tror ju på att lösningarna sitter i att knåda produkten tillsammans. Och ha med så många bra perspektiv som möjligt i rätt skede. Otroligt. En av utmaningarna är precis där du nämnde, att ni har produktionsperspektivet, medan vi tänker 100 år. Det är lite olika perspektiv och det är liksom en utmaning med det sättet du beskriver. Bara en liten kommentar. Yes. Jag tänker, nu är klockan 09:31 och jag har full respekt för att man har andra möten att springa iväg på. Men jag tänker att jag ska låta panelen bara säga ett varsitt litet slutord, ett medskick till åhörarna här om vad tror du blir viktigast att tänka på när vi nu tillsammans ska arbeta framöver för att minska klimatpåverkan från sjukhusbyggnationerna. Vill du börja, Christian? Jag saknar Marie här, för att jag hade tänkt kika det framförallt till henne och hälso- och sjukvården. Jag tror att det viktigaste är att man från första början gör en väldigt noggrann beställning av vårdens lokaler. Det är absolut nyckelfrågan för att driva klimatfrågan. Och jag upplever som arkitekt att det oftast dras igång projekt utan att den beställningen riktigt är genomtänkt i detaljer. Och det är ju naturligtvis väldigt svårt, för att precis som Bobo berättade så vet man inte riktigt vart man är på väg. Men den beställningen är så viktig, för att om man ställer sig frågan vad är framtiden svårt som första frågan, så kan man sen i steg två fråga sig vilka lokaler behöver vi för det. Och det är inte alltid så att framtidens vård behöver nya lokaler. Det kan vara så att transformation av arbetssätt kan utföras i befintliga lokaler. Och det har vi diskuterat, jag och Marie, väldigt länge om. Vi är ju kollegor på Chalmers. Och det är så ibland att man flyttar till nya byggnader bara för att ändra en kultur. Att
kultur ibland sitter i väggar och man behöver nya lokaler för att ändra på ett arbetssätt. Det tycker jag egentligen på sikt inte är riktigt hållbart. Sen är det ju så. Våra lokaler är ofta inte passande för modern vård och då behöver vi bygga nytt. Och när man bygger nytt, då ska vi bygga så klimatneutralt som möjligt. Med dock en viktig målsättning och det är att bygga resilienta och framtidssäkra byggnader. Ja, jag har ju redan slagit ett slag för samverkan men jag fortsätter väl att göra det även i slutorden då. Jag tänker att det som vi inte har pratat så mycket om idag det är den här liksom ha en strukturerad process kring de här frågorna så att man gör rätt saker och har en idé om hur man kan driva de här frågorna på ett effektivt och smart sätt under projektet. Så samverkan och en strukturerad process. Sen så vill jag också ta upp det här med modigt ledarskap. För jag tror att vi behöver det. Vi behöver vara lite modiga i den här frågan och tydliga i att det här är ingenting vi släpper längs vägen. Vi ser sådana situationer där att ändå att klimat och ekonomi ibland fortfarande ställs emot varandra. Och att ekonomi ibland får gå före. Jag ser ju kanske också att det finns en EU:s Green Deal här kommer hjälpa oss i den riktningen då genom att göra de klimatineffektiva valen mer kostsamma framöver. Så att det kommer liksom vara en påtryckning därifrån. Men samverkan, struktur, modigt ledarskap och ja, det är väl mina tre takes. Ska vi se om vi kan släppa in Maria om du vill lägga till ett slutord? Jag kan bara säga då, jag tycker att ifrån vården så pratar man mycket ekonomi, det ligger ju högt upp på agendan. Men inte lika mycket vård eller lika mycket hållbarhet. Och där tror jag är viktigt också att man får med att hållbarhet och ekonomi faktiskt också går ihop när det gäller hur vi nyttjar våra lokaler och vilken storlek på lokaler vi ska ha. Jag tyckte det var roligt att lyssna på Bobbo i början också som då kommer ifrån hälso- och sjukvården och pratar hållbarhet. Det tror jag vi behöver göra mer inom hälso- och sjukvården. Tack. Peter? Ja, vi brukar ju säga att fastighetsprojekten som driver vårdens utveckling framåt och så är det säkert till viss del men icke desto mindre då så är det viktigt att verkligen fundera över behöver man bygga det här projektet eller det här huset. Vi tycker det är kul att bygga såklart men behövs det verkligen för den minsta påverkan att uppnå genom att inte bygga någonting och att man verkligen gör analysen vad har vi för beläggning och hur ser behovet ut och så vidare. Det kan man jobba mer med och sen som sagt trycka på leverantörer och kroka arm här mot branschen som levererar till våra projekt. Tack så mycket. Det är ju verkligen ingen enkel ekvation att få ihop det här med att bygga klimatneutrala eller klimatsnåla sjukhus. Men jag hoppas att den här och alla vi här hoppas att den här morgonen trots alla de här liksom målkonflikterna har gett lite inspiration till att börja se möjligheten att faktiskt göra åtgärder i det vi gör nu. Så att vi kan fortsätta utveckla både robusta, klimatsnåla sjukhus där vårdpersonalen trivs och patienterna blir friska. Så tack alla i panelen. Tack alla ni som presenterat och tack alla ni som har lyssnat.